Men du, har vi generellt sett inte för lite empati? Nu. Hallå, har vi inte generellt sett för lite empati? Nu. Hallå, akta så inte den ramlar ner där. Men, det är vatten och du spiller ner på golvet, det blir en himla massa jobb. Nej! Ja, men du. Jo, det ser jättemysigt ut. Ja, det där ser ju halvmysigt ut. Nu.